Jag börjar ofta internetdagarna med att få möjligheten att få prata om vad är egentligen det som vi har tänkt oss att prata om här idag. Min presentation idag heter Digitaliseringen är inte samma sak som digital kompetens. Och jag heter Kristina Alexandersson. Jag är ansvarig för Internetstiftelsens skolsatsningar. Och Internetstiftelsen, som ni vet, är en allmännyttig oberoende organisation som arbetar för att främja internet och användandet och kunskapandet om internet. Som sagt, när jag gjorde den här presentationen så var det med tanken att fokus i skolan när vi pratar om digitaliseringen är just digitaliseringen. Vi pratar om vikten av att använda digitala verktyg för undervisningen. Vi pratar om uppkopplingen. Vi pratar om hur barnen ska använda verktygen för att utveckla sitt lärande. Men vi pratar väldigt lite eller nästan ingenting alls om den digitala kompetensen som är en del av digitaliseringen, men inte digitaliseringen. Och det där fick mig att verkligen fundera och titta igenom tidningsartiklar, och speciellt då med anledning av att man i vår har haft en ganska stark digitaliseringstrend i skolan. Man pratade i samband med corona slog till i våras, så pratade de om att det drev på skolans digitalisering, att de digitala verktygen och användandet av de digitala verktygen blev så centrala i skolans arbete. Men i den här mediebevakningen pratade man väldigt lite om men vilka kunskaper förmedlar vi då kring digitaliseringen? Vilka kunskaper får barnen kring digital kompetens? Allt lyftes som att det här var startskottet eller effekten på att det här blev en enorm effekt på digitaliseringen av skolan. Någonting som har pågått väldigt, väldigt länge. Och beskrivningarna i media var positiva, och ert arbete, ni som arbetar i skolan, ni gjorde ett dunderjobb. Ni tog er an den nya tekniken. Ni gick från en dag till nästa till att jobba på ett helt nytt sätt, digitalt, liksom med distans, och ha barnen utanför på en annan skärm, precis som jag har er här idag. Men vad glömde vi bort? Vad är det för något vi inte pratar om? Ja, vi på stiftelsen, vi har ju alltid tyckt att det man glömmer bort är att digital kompetens handlar inte bara om tekniken. Det handlar inte bara om att använda datorn eller kunna koppla upp sig på Hopin eller på Zoom eller på Google Meet eller Teams eller vad man nu använder för tjänst. Det handlar också om att förstå och reflektera och fundera på hur det här påverkar det mötet som sker med eleverna. Och de kunskaperna, de vet ju att de bryts i klassrum, de bryts bland kollegor, men de är ojämnt fördelade i skolan. Och det var en sak som vi i arbetet på stiftelsen hela tiden kommer tillbaka till. När ska vi börja prata om digital kompetens som någonting annat? Och jag har då funderat på varför hamnar vi hela tiden i tekniksamtalet? För när jag läser digitaliseringsstrategin så säger de att digital kompetens är i grunden demokratifrågan. I skolan ska vi lära oss förstå världen för att kunna förändra den. Alla barn och elever behöver få förståelse för hur digitaliseringen påverkar världen och våra liv. Hur programmering styr såväl informationsflödet vi nås av och de verktyg vi använder. Liksom få kunskap om hur tekniken fungerar för att själva kunna tillämpa det. Den sista meningen är det som man många gånger pratar om. Och de där första satserna om det demokratiska kunskapandet, det glöms ofta bort. Digitaliseringsstrategin har dessutom satt digital kompetens som det centrala för alla i skolväsendet. Sen kommer likvärdig tillgång och användning. Sen kommer forskning och uppföljning. Och då tänker du, ja, men man behöver ju tillgång för att man ska kunna utveckla en digital kompetens. Jag tror att vi behöver prata om digital kompetens även utan tekniken i rummet. Vi behöver prata om hur tekniken fungerar utan att alltid fokusera på att vi måste använda tekniken för att kunna prata om den.
Digitaliseringsstrategin slår också fast att utbildning i skolväsendet ska bidra till att elever och barn utvecklar en förståelse för hur digitaliseringen påverkar individen och samhällets utveckling. Den där använda digital teknik, jag tänker att det är den lägst hängande frukten. Och det är det som barnen redan kan. Det är någonting som vi behöver utveckla i förhållande till hur vi ska lära oss saker. Men det kan inte vara det som är den kunskap som gör att eleverna blir mer medvetna och kan förändra det samhälle som de ska ta sig an. I läroplanen så finns det också skrivningar om digital kompetens. Och i och med att digitaliseringsstrategin antogs så sa man också att det här är så centralt, så här ska alla elever få med sig, för det är viktigt i en likvärdig utbildning. Och det var först när jag läste en rapport från en av våra talare som jag insåg varför samtalet i skolan så många gånger handlar om just de digitala verktygen och användningen snarare än förståelsen. Gode Magnusson och Sofokora Hashimi, de har skrivit en forskningsrapport där de har tittat på hur ser skrivningarna ut i läroplanen kring digital kompetens. Och de har skilt på olika delar och sen har de räknat på läroplanen och tittat vad är det egentligen som finns där. Och då visar det sig att 72% av de skrivningarna som rör digital kompetens handlar om användandet av digitala verktyg och media. 15% handlar om programmering, 5% om kritiskt tänkande och 8% om ansvarsfullt användande. Den här förståelsen, den är alltså undanskymt i skrivningarna i läroplanen. Och jag vet att alla de goda lärarna, de gör det som läroplanen faktiskt säger är deras uppdrag. Vi på Internetstiftelsen, vi har också läst läroplanen. Och vi har läst den med våra ögon. Med ögonen om att det är viktigt att elever får en förståelse för digitaliseringen, för den digitala vardagen, för den digitala verkligheten. Och därför har vi tänkt att digital kompetens är ju mer än bara användandet. Och det är ingen kritik mot läroplanen. Vi vill bara vara ett stöd för lärare i användandet och kunskapandet kring att utveckla en förståelse för den digitala verkligheten. Ja, om jag ska vara väldigt ärlig så tycker jag att man missar en del utav den digitala kompetensen. Inte i läroplanskrivningarna, men i samtalet kring skolans digitalisering och digital kompetens. Man glömmer bort själva inkråmet, som min chef säger. Digital kompetens handlar ju också om att gå bakom tekniken, bakom skärmen, för att förstå vad händer i skärmen. Hur är den designad? Hur påverkar den designen vårt sätt att vara? Om du börjar reflektera över hur hobbyn är uppbyggt så kommer du inse att det påverkar hur du interagerar, med vem du interagerar och vad du säger och till vem du säger det. Det handlar om förståelsen för den digitala tekniken, för de digitala verktygen, för digitaliseringen. Och för att hjälpa till så läste vi läroplanen på stiftelsen och sen tog vi fasta på läroplanskrivningarna kring digital kompetens som handlar om ansvarstagande, som handlar om kritisk medvetenhet, som handlar om programmering men också om att använda digitala verktyg till en viss del. Och så byggde vi en tjänst som heter Digitala lektioner. På digitala lektioner fokuserar vi just på inkråmet. Inkråmet i bemärkelsen det som gör att vi utvecklar en förståelse och eleverna kan utveckla en förståelse för digital kompetens. Vi har lektioner som rör programmering eller material som du kan använda som handlar om programmering. Vi har material och lektioner från årskurs förskoleklass till årskurs 9 på högstadiet som rör källkritik. Vi har
frågor som rör just det här med ansvarstagande, som handlar om de demokratiska färdigheterna. Det som i skolan tillhör det första kapitlet av läroplanen och som heter värdegrund hos oss. Vi har lektioner som rör digitaliseringen och som handlar om digitaliseringens påverkan på individ och samhälle. Och vi har material som rör hela kopplingen till att det här är inget nytt fenomen, utan det är en del av en lång tradition, av en lång historia som startar långt innan vi börjar ha apparater som hjälper oss. Det kanske är så att digitaliseringen börjar med att vi börjar använda fingrarna för att kunna hålla koll på räkningen. Jag brukar skoja och säga det när jag har publik och frågar, var kommer ordet digitalisering ifrån? Och det kommer just från att räkna på fingrarna. Som sagt, när det kommer till digitaliseringsstrategin så slår den fast att digital kompetens i grunden är en demokratifråga. I skolan ska vi lära oss förstå världen för att kunna förändra den. Det är inga små, det är inget litet uppdrag ni har. Det är inga små ord man har formulerat här. Det är ett stort uppdrag. Alla barn och elever behöver förstå. Få en förståelse för hur digitaliseringen påverkar världen och våra liv. Och det är så att medvetet kunna använda digitala verktyg för sitt lärande kräver kunskaper. Det kräver digital kompetens. Att kunna bli världsbäst på att ta tillvara på digitaliseringens möjligheter, vilket är en del av skolans uppdrag. Det är därför ni använder de digitala verktygen. Det kräver kunskaper. Det kräver digital kompetens. Att förstå världen för att kunna förändra den, det kräver också kunskaper. Och de kunskaperna behöver eleverna och lärarna få med sig för att de ska kunna forma och skapa en verklighet där vi kan ta tillvara på de digitala verktygen på allra bästa sätt. Det kräver digital kompetens. Och med det här så har jag satt ihop ett helt program som rör just frågorna om vad är digital kompetens och hur ska vi formulera och skapa kunskaper både hos lärare och elever för att vi ska kunna ge dem förutsättningar att på allra bästa sätt bli goda demokratiska medborgare som kan ta tillvara på digitaliseringens möjligheter och förändra världen.